Hur är det tillsammans med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten video idag. Så ja, jag hade tänkt att testa agar.io. Jag har spelat det några gånger innan, men jag är verkligen inte bra på det. Jag är riktigt, riktigt dålig. Så jag hade faktiskt tänkt att testa det. Så vi ska döpa om oss här. Jag testade bara en gång innan och jag dog. Alltså jag verkligen dog efter 2 sekunder. Så vi ska döpa om oss till bollen. För man är liksom en boll. Och då känner jag bara, ja, vi ska vara en boll. Så, jag är riktigt dålig på det här spelet, men jag tänker att vi spelar. Ja, så där kan det gå. Kör vi igen då. Som sagt, eller ja, som jag snackade om lite innan, jag är riktigt dålig på det här spelet. Så, ja, jag har inte så mycket att visa egentligen. Men, ni kan gärna tumma upp videon om ni vill se mer lite så här Samer eller Sampe testar olika spel eller vad det nu kan vara. Så vet jag liksom. Men, ja, nu tycker jag vi ska vinna det här. Eftersom jag är riktigt pro elite pro. Och han kan äta upp. Yes, nu blev vi stora. För som inte vet vad det spelet går ut på så är det att man ska äta upp varandra. Man är en liten boll. Så blir man större och större. Desto mer bollar man äter. Så det är nice. Okej. Okay. Jag har ingen headset på mig eller. Jag kände bara, nej. Ah, vad fan. Jag har ingen headset på mig för att det är liksom onödigt. Det är ändå ingen musik eller det. Och det känns riktigt konstigt att faktiskt sitta och spela in en video utan att headset på sig. Alltså det är liksom, jag har aldrig typ. Okej. Shit, de där är skitstora. Åh, jävlar du. Han var big. Och han är min, den röda även. Kom igen då, kom igen då. Man kan ju spacea va. Och sådär, nej, det var ju. Åh, det har varit. Nu behöver vi bli lite big här. Åh, du har tvekat vad han kunde äta upp med alltså. Nej. Åh, är han större än mig? Ja, det är han. Du, den där gröna bollen, han var också rätt stor alltså. Åh, yes, nu gick jag upp till en stor boll. 18, okej. Han var röd. Alltså jag har varit skitstor en gång, alltså en gång. Men det kommer aldrig ske igen tror inte jag. Alltså det här är riktigt svårt på mobilen. Jag vet inte om jag testar det men. Okej, här, de här flugorna ska vi ta. Kör om. Alltså jag börjar fundera på om det är namnet det är fel på alltså. Man kanske inte ska vara en boll. Man kanske ska skriva en kvadrat eller någonting istället. Bollen, vi är rosa den här gången. Det kanske betyder något. Bra, oh shit. Hur får man såhär skin på sin boll? Alltså jag vill också ha det. Det verkar fett nice. Feed me. Nej, han är efter mig. Han är efter mig. Portugal. Nej, du vill också ha mig. Fan. Alla vill käka på mig. Ja men god jul alltså. God jul. Åh nej. Åh du, han var ju lite byggad med. Danmark efter mig. Nej. Vet du vad? Jag tror det är namnet är fel på. Jag tycker vi döper dem oss till. Vinna. För nu ska vi vinna. Kan man ens vinna på det spelet? Vad händer? Vi ser att de ser uppe i höga hörnet syns en leaderboard. Då ser ni vem som ligger etta typ. Men vadå? Vinner man någonting eller? Tror inte. Jag tänker alltså när man är etta så man bara vara där uppe och sen och bara nu. Vad gör jag nu? Då blir det här spelet helt meningslöst. Yes. Ja, det luktar lite vinst alltså. Mm, det gör det. Jag vill komma upp på topp 10 alltså. Vad i helvete? Hur kan han vara så där jävla big? Okej. Okay. GG alltså. Snälla. Alltså okej. Okay. Hur kan han vara så där stor? Åh, de där vill jag ta. De där vill jag ta. De där. Jävlar. Åh, snälla. Yes. Åh. Shit, nu börjar vi så här sega alltså. Alltså kom jag på topp 10 då är jag nöjd alltså. Då är jag nått mitt mål, men det kommer inte hända. Oh, what the. Ja. Åh, han boostar han. Han boostar han. Åh, det är så där man teamar. Nej. Okej, vi ska köra en gång till. Och då ska jag skriva. Jag tar på mig till. Döda inte mig. Så jag tror verkligen på det här. Och dör vi så dör vi. Ja, det går bra nu här. Bra start. Ja, här är den här väggen jag snackar om, kolla. Fan, det går undan alltså. Ja, hejdå. Om man. Nej, han är min. Det här är så YOLO av mig. Men jag och folk, det var allt för den här videon. Om du tyckte den bra så glöm inte att lämna en like. Och ni får gärna prenumerera på kanalen om ni är nya. Ja. Ni kan kommentera någonting i kommentarsfältet. Och hur bra ni är på det här spelet. För jag är verkligen skitdålig. Men ja. Kommentera gärna ett spel jag kan testa också. Liksom Sampe testa något annat. Så vore det skitnice. Annars syns vi i nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.